Det vill säga, då sa vi nog, jag var en önskan i Nörstad. Det är också nog när vi sa hej. Vad är det? Hej. Kan man ta nog? Ja, men. Stad. Ja. Katja, vad sa en Nepal? Vi har lite så slut. En vad sa? Akta si. Vad ska si? Jag har inte ens gått. I puff. Nadinge. Nos lads per izerso. И se plasco do slar gro. И аско. Алува. Ача Эпорцка. Изря. Это снова и здесь вот я дос пулил и на лечка зеловс был небо и махихе и лайми. И не со, разве здесь на старость?